Vi ska läsa från Lukas evangeliet 1 och 39 till 56. Vid den tiden skyndade Maria till en stad i Juda Bergsbygd och gick in i Sakarias hus och hälsade på Elisabet. När Elisabet hörde Marias hälsning spatt barnet till i hennes moderliv och hon blev uppfylld av den heliga Ande och ropade med hög röst. Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är din livsfrukt. Men varför händer detta mig att min herres mor kommer till mig? sedan när ljudet av din hälsning nådde mina öron spratt barnet till i mig av glädje. Och salig är du som trodde, ty som Herren har sagt till dig ska gå, gå i uppfyllelse. Då sa Maria, min själ prisar Herren, min ande glädje sig i Gud, min frälsare, ty han har sett till sin tjänarinnas ringhet och se, härefter ska alla släkten prisa mig salig. Stora ting har den Mäktige gjort med mig, och heligt är hans namn. Hans barmhärtighet vara från släkte till släkte över dem som fruktar honom. Han har utfört väldiga gärningar med sin arm. Han har skingrat de som har stolta hjärtan och sinnen. Härskare har han stöttat från deras troner, och ringa män har han upphöjt. Hungriga har han mättat med sitt goda, och rika har han skickat bort tomhänta. Han har tagit sig an sin tjänare Israel och tänkt på att visa sin barmhärtighet mot Abraham och hans barn till evig tid efter sitt löfte till våra fäder. Och Maria, hon stannade hos Elisabet i omkring tre månader och vände sedan hem igen. Den här texten den handlar om två gudsmöten som har förändrat världen. Och nu i advents och jultid så påminns vi om det stora under som skedde för mer än 2000 år sedan. Enkla människor som Gud använde till att vara en pusselbit i hans frälsningsplan för mänskligheten. Zacharias var präst och han var i tjänst i templet och mötte Herrens ängel Gabriel som gav löftet att han och Elisabeth skulle få en son. Maria var också, vad vi förstår, mitt uppe i vardagen och sysslade vardagens sysslor när Guds ängel Gabriel mötte henne och talade om att hon skulle föda en son, Jesus. Och Maria upplever att hon måste träffa Elisabet och tala om vad hon har upplevt. Och Mötet bekräftas av Gud som låter Elisabet känna hur barnet sprattlar till och hon upplever att hon fylldes av helig ande. Och detta måste ha varit trostärkande för de båda två. Och än idag så möter Gud oss människor. Då tänker du kanske, ja, Andra, men inte mig. Och den tanken får vi nog alla då och då. Men Guds tilltal tror jag når oss oftare med medvetna, om. För vi tror många gånger att det är egna tankar. Visst har vi alla upplevt att jag borde ringa honom eller henne och höra hur det står till. Eller jag skulle titta förbi, eller med en blomma, eller kanske bara med en hälsning. Eller kanske höra av mig till dem som relationen skaver lite med. Våga gå på dessa tilltal. Jag tror att vår Herre vill använda oss och vill välsigna och uppmuntra oss och, och människor runt omkring. Min erfarenhet är att de gånger jag har gått på sådana tilltal så har det alltid varit till glädje och välsignelse. Och inte bara för den jag har besökt utan även lika mycket för egen del. Så jag vill bara uppmuntra oss alla att våga gå på tilltalen vi upplever. Så tror jag vi kan hjälpa, uppmuntra och välsigna människor runt omkring oss. Så att denna ovanliga jul när restriktioner håller oss åtskilda så kan vi ändå känna gemenskap med varandra genom Guds kärlek och omsorg som vi kan dela med varandra. Och upplever du att du inte har Guds närvaro i ditt liv så finns det alla möjligheter att få uppleva det. Jesus kan möta dig precis där du är just nu. Be en enkel bön och Jesus vill möta dig. Ja, med dessa enkla ord vill jag önska oss alla en välsignad adventstid och en fridfull jul.